Förmågan att visualisera samt clairvoyans eller klarsyn. Ju klarare vi ser inom oss själva, desto tydligare ser vi och även de subtila skiftningarna i världen omkring oss. Alla chakror är individuellt placerade, men du bör känna något i detta område. Färgen är djupt blå som gränsar till violett, och symbolen för detta chakra är den nedåtpekande triangeln, inom parentes feminin sexualitet, som innesluter den maskulina potenssymbolen. Ovanför triangeln syns en halvmåne med en punkt som halvmånen tycks omsluta. Det är symbolen för den andliga energins essens, och halvmånen är en symbol för oändlighetens energi. De två lotusbladen symboliserar dualiteten, uppdelningen av våra två hjärnhalvor. Inre och yttre, jag och den andra, man och kvinna, bra och dåligt och så vidare. Här finns också enigheten, förmågan att betrakta dualiteten och hitta det gudomliga bakom splittringen. Detta centrum påverkar hypofysen och tallkottkörteln, inom parentes undre och övre hjärnbihanget, slut parentes. Försiktighet med att använda psykofarmaka, diverse meditationstekniker och centralstimulerande droger utan att vara i kontakt med kärleken och de mer jordande chakrorna. Ett balanserat panchakra ger en fullt utvecklad intuitiv förmåga, vakenhet och uppmärksamhet. Man kan definiera intuition som förmågan att vara i kontakt med djupare nivåer av vår medvetenhet. Du ser varje situations alla olika aspekter. Du kan läsa mellan raderna. Det handlar inte bara om att kunna se nuet och det förgångna, utan även framtiden. Du befinner dig i ett tillstånd där du uppnått verklig integritet och börjar leva utifrån en djupare intuition. Ett annat sätt att definiera intuitionen är som förmågan att i varje given situation veta, känna vad som långsiktigt är rätt för dig. Den lösningen som är för ditt allra högsta bästa. I obalans, verklighetsflykt och svårigheter att vara fokuserad i livet. Endast det materiella i tillvaron upplevs som verkligt. Allt andligt avvisas. Vänster hjärnhalva tenderar att dominera tänkandet. Det är det logiska sidan. Ett utvecklat eller öppet tredje öga som inte är i balans förbundet till hjärtat och hela individen kan lätt bli till skada både för sig själv och för sin omgivning genom att till exempel försöka ta kontroll och projicera tankar till andra människor, inom parentes manipulativt och maktlysten individ, slut parentes. Det är mycket viktigt att dessa chakror är öppna i rätt ordning, alltså det första först, inom parentes rotchakrat. Risken för psykos, maktmissbruk, depressioner och fysisk sjukdom finns annars. Dagens samhälle har präglats av individer i obalans som har mer öppna övre chakror än lägre. Detta kan leda till egenskapen att utnyttja kunskap med en böjelse för egoistiska mål. Att leda innebär ansvar.